I år ska man inte vara rädd för att ta till de stora orden. Det är därför jag gör den här videon. 2020 har varit ett märkligt år där vi ändå till slut kunde genomföra den här resan som jag nu ser tillbaka på med tacksamhet. Tacksamhet gentemot alla de klubbar som tagit emot mig med stor gästfrihet. Tacksamhet över platserna vi bott på. Klubborna jag fått slå och vägarna jag fått köra längs. Tacksamhet för alla människor jag träffat som fått mig skratta. Det fanns för enda gången. Visat upp ett storartat spel. Ja, där fick du något att bita, ja. Eller bara gett mig nya insikter om golf. Det var shitstorm. Jag förstår det. Snyggt slag, Ida! Tacksamhet gentemot det här spelet som får oss att känna oss fantastiska och förfärliga om vartannat. Ni vet, ena dagen går allt i och andra dagen går allt rakt åt sidan. Socket. Cut. Men den största tacksamheten känner jag mot er som tittar. När det var som jobbigast har jag tänkt på hur glada ni kommer att bli över att se den här serien. Ni har lyft upp min skadeskjutna kropp och släpat den i land på era axlar. Som ni tittar och uppmuntrar. Jag försöker alltid göra mitt bästa. Men ni kommer med feedback som gör mig bättre. Och herregud, jag trodde aldrig E4 skulle gå att överträffa. Men tack vare er lyckades vi med det. Jajamensan! Och vet ni, Tea Party ska ut på många fler äventyr. Vi är inte klara. Till er som tittat så vill jag ta till några av de stora orden. Jag älskar er alla.